Du känner säkert till knappen för studentens vy i Canvas och jag hoppas att du använder den ofta så att du har koll på hur din kurs ser ut för studenterna och vad de kommer åt i kursen. Men visste du att det även finns en studentens vy i mobilappen? För att det här ska fungera så behöver du ha både Canvas studentappen och Canvas teacher-appen installerat på din mobiltelefon. Och på mobiltelefonen så väljer du att gå in i Canvas Teacher. Och sen väljer du den kurs du vill titta närmare på. Och allra längst ner i menyn så hittar du studentens vy öppnas i Canvas Student. Tryck på den så öppnas appen Canvas Student. Och då ser du allra högst upp att det står att du agerar som teststudent. Och sen har du den kursen som du nyligen tryckte på för att se den i studentvy. Och då kan du trycka på den och så ser du precis hur din kurs kommer att se ut i mobilappen för en student. Och det första jag lägger märke till här det är att om jag jämför med hur det såg ut på datorn så hade jag i kursen på datorn en startsida med en film. Och den öppnas inte automatiskt i studentappen. Utan studenten behöver då trycka här där det står startsida för att komma till den här startsidan med en film på. Och jag trycker på bakåtpilen här för att gå tillbaka. Och sen går det alldeles utmärkt att helt enkelt titta igenom den här kursen. Jag är nyfiken på hur modulerna ser ut i studentvy på appen. Så jag trycker på moduler. Och så ser jag här precis hur modulerna ser ut och vad som är tillgängligt i appen för studenterna. När jag känner att jag har kollat klart så trycker jag på det lilla krysset uppe vid du agerar som teststudent. Och sen okej. Och sen kan jag bara stänga studentappen och gå tillbaka till Canvas Teacher-appen ifall jag ville titta mera i hur kursen ser ut i mobilen för mig som är lärare.